Idag provar jag en intressant pilsner från Vättle brygghus. Ett litet gårdsbryggeri i Gråbo utanför Göteborg. Mauritz. Det är fredag igen, mina vänner. Och det är dags för ölprovningar på Stonehill Barbecue. Välkomna hit. Den här pilsen tycker jag är lite extra intressant. Då man använde sig av en humlesort som odlades i Sverige på 30-talet. Och nu kommer tillbaka igen. Den heter som sagt Mauritz. Precis som pilsner gör. Mauritz brygg som sagt av Vättle brygghus. Alkoholstyrkan ligger på 5% och en 33 centiliters burk kostar 29 kronor inklusive pant på Systembolaget. Ja, ni såg väl skumkronan i klippet innan där. Klart imponerande. Jag fick vänta ganska länge när jag kunde fylla på nytt där. Så att det är en bra start där. Jag står och tittar på ölets utseende här. Och lite blekgul färg, lite oklar. Den ser somrig och god ut, gör den. Ja, jag kastar mig över nosandet. Oj, oj, oj. Åh, vilken speciell doft. Första, nästan lite, hur ska jag uttrycka det? Nästan lite lantlig doft. Väldigt, jag måste nosa henne. Väldigt speciell och god doft alltså. Det, när jag läste på lite om den här ölen så stod det att man kan ana toner av päron och äpple. Och det får jag absolut hålla med om nu när jag känner det här. Väldigt angenäm doftpalett där. Det är väl lite örtighet. Och sagt, välhumlad och fin är den. Det är lite malter. Och sen är det även... Ja, det är lite trevlig örtighet där också, känner jag. Väldigt trevlig nos det här. Det här börjar ju bra. Ja, jag får ge mig på provsmakandet där. Åh, där kommer en god bäska. Väldigt trevlig och god bäska. Jag måste prova igen här. Det känns inte som att det är den här... Jag ska säga vanliga standardbäskan. Utan här är lite mer nästan som en liten rostad ton över det hela. Väldigt trevligt. Jag måste prova igen där. Ja. Nästan lite rostad ton över det hela. Och sen den möter upp då den här fina fruktigheten. Som jag sa då, toner av päron. Och även äpple i där. Väldigt god start. Jag får prova igen. Balansen känns bra också där. Fruktigheten, bäskan. Som sagt, välhumlad och bra maltighet där. Jag provar igen. Väldigt fräsch öl tycker jag. Den känns somrig helt enkelt. Lätt, men det finns ändå kropp om man säger så. Det är liksom, det är inte blaskigt på något sätt, utan den känns sommarfräsch. Och just de här trevliga inslagen då av den här lilla rostade tonen och det här då som päron äppletoner och det andra gör den som sagt att den har verkligen en egen karaktär, tycker jag. Jag provar den sista gången. Väldigt trevlig öl det här. Den här kan jag absolut tänka mig att köpa fler gånger. Vad kul alltså. Jag har ju inte smakat någonting från Vättle brygghus innan. Och det är alltid roligt när man blir positivt överraskad. Just över en välgjord öl. Där, och så, som dessutom är lite, vad ska vi säga, lite ovanlig i sin framtoning. På ett positivt sätt då. Betyg på Mauritz då. Jag bedömer ju enligt Antaps betygsskala som flera av er känner till och den går ju från 1 till 5. Och jag vill ge Mauritz betyget 3,5 av 5 möjliga enligt Antaps betygsskala. Det tycker jag absolut att den är värd. Det här var en riktigt trevlig överraskning och som jag sa kan absolut tänka mig att köpa den här fler gånger. Skål på er mina vänner och ha en riktigt trevlig helg!